Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Jag har svårt att säga en favorit. Det finns så många fantastiskt fina låtar. Men en skiva då, det är ju Carolas julskiva. Den är fantastisk. Lyssnar du mycket bra? Ja. Hela december börjar tidigt. Och så kör vi hela december ut. Till vi dansar ut julen. Ja, det går på repeat hemma. Ja, typ. Den gillar du? Ja, den gillar jag. Julskinkan har rymt. Jag körde den när jag spelade ett annat SL-lag, då körde vi en liten remix på den. Jag körde solo, så säger den. Hur var den? Nej, den får du inte. Ja, mer jul. Den med de Adolfssons eller vad den heter. Då kommer man igång. Och sen är det alltid, vi har en gammal julskiva hemma. Som jag växte upp med, alltså som min mamma och pappa hade, som de satte på varje julafton då. Så de 10 låtarna på den CD-skivan har man ju växt upp med typ. Alla jullåtar är lika bra tycker jag. Gillar du julen? Mm, jag älskar jul. Men ingen speciell låt? Ingen speciell låt, alla jullåtar. Alltså jag gillar ju den Driving Home for Christmas, den är mysig tycker jag. Känns som att man sitter och kör på en liten snömodd i väg sådär och det är mörkt och ja, den är mysig. Jo, jag gillar julen. Vad ska jag säga då? All I want for Christmas is you. Den säger jag då. Den är mysig. Jag vet var den här är på väg. Jag tänkte inte sjunga den tänkte jag säga. Men Markoolio har den bra. Stackars lilla tomten heter den. Det är väl ingen traditionell jullåt kanske, men den brukar rulla hemma hos mig. Den är ganska bra faktiskt. Och för de som inte vet, kan du ha nynna? Nej, jag tror inte jag kommer ihåg melodin just nu. Tyvärr. Probably just standard like Jingle Bells. I don't know, it just reminds you of Christmas and yeah, it's. Den var ju rolig. Den med Pernilla Wahlgren, har du sett den? Mm. När hon skrev